Det är Lindgren som är fjärde domare och nu åker vi. 90 minuter fotboll för att svara på frågan om IFK Göteborgs starka form på detta Ullevi är bestående. Eller om AIK ska få definitiv tätkänning i den allsvenska tabellen genom en 3 poäng. August Erlingmark med första närkampen. Det är alltid så, storstadsmötet är inget undantag, att det fysiska spelet i inledningen blir mycket spännande. Karol Metz, estländske landslagsmannen för AIK. Där var Hasse, som alltså Al-Hassan Yusuf kallas. En kortis. Karashvili, vunnit närspel för IFK Göteborg. Det är Robin Söder. Benjamin Nygren fanns till höger. Söder siktar på Viktor Wernersson istället. Spelaren före bollen kan man kalla det där för, när Obasi knuffade undan August Erling. Frispark IFK. Bra start i IFK Göteborg just i Lillehammen. Oj, vad Wernersson var fri om man hade sett det lite tidigare. Det blev en svår boll till sist, när det är svårt att se det när man springer mot andra hållet. Lätt för oss att se här, men det fanns väldiga ytor. Sundgrens kant. Det dröjer upp på igångsspelet och ni ser anledningen där. Karashvili, georgisk landslagsman, får behandling. Ses om. Och i väntan på frisparken för IFK Göteborg. Inte helt bekväm, va? Det är ont, det är tydligt att han har, vi tittar, ja, där är det ju ett tramp, va, på så som han stödjer benet. Trampar lite snett själv och sen en liten tramp också. Den där från Nygren gick mot August Erlingmark. IFK vädjar om hörna, AIK kommer att ta hand om inspark. Tillbaka i spel, vi får se och titta hur pass frisk han är i klivet. Jonussi tappade bollen, Benjamin Nygren med den lätta vänsterträffen. Karl Starfelt som gjort mål för IFK Göteborg ju senaste hemmamatchen mot Helsingborg. Nestis. Så trycker sig Jack Lane fram. Och Goitom trycker motståndare och det är IFKs frispark. Yusuf undan uttryckt. Lasse Wibe saknas alltså i IFK Göteborg. Han klev av skadad i matchen mot Kalmar FF redan i tidigt innan minut hälften för den matchen. Och AIK saknar varningsavstängde Sebastian Larsson. Det är ju två tunga profiler i den allsvenska fotbollen. Framförallt Sebastian Larsson har ju satt sin prägel på AIK. Lasse Wibe har ännu inte riktigt kommit in i Göteborg, även om han visat sitt värde redan både på och utanför plan. Han har fått varenda IFK-supporter att le, ja. Bredaste. Men pratade ju med Poja Asbaghi som sa det. Han hade ju i Dalkurd, hade han Rashidi som ytterforward. Och sa att han var ytterforward då alltså. Det är han nu också i AIK här. Och Basi som spelar väldigt offensiv mittfältare tillsammans med en väldigt offensiv Elionussi också. Så det är ett offensivt AIK kan man säga. 5 forward skulle jag säga de har planen. Stressad, han är stressad där av att Henok Goitom kom relativt snabbt. Där borta är Rashidi med den där mottagningen som landar i ett IFK-inkast för Viktor Wernersson. Rashidi som kom till AIK under fjolåret. Ett mål för AIK guldåret 2018. Jätteskott bort mot Sundsvall förresten. Var alltså relation till Poja Asbaghi. Från deras tid tillsammans i Dalkurd. Sa inte Asbaghi att han hade gjort om Rashidi från forward till mittfält? Att han kom, precis, han gick där som wingback då med och men var väldigt offensivt lagd då, så att han tyckte
väl också att det var lite överraskande att se honom på planen här. Där finns ju Dimitriadis, där finns Saletros till exempel, som skulle kunna vara mer lika Sebastian Larsson i spelstil. Rickard Norling har väl känt att det vill ha lite mer offensivt kanske. Det sprutar ju inte in mål från AIK det här allsvenska spelet. Nej, men släpper de in 16 som förra året så gör det inte så mycket. Den totala målskillnaden hittills är ju 4-3. Men som alltså var det offensiva balanstänket idag. 9-7 var ju det skedet var i förresten. Första fem matcherna. Men i IFK pratar man ju helst om hur bra det har varit här på Ullevi. I väntan på att gamla ska bli spelat. 3-0 mot Elfsborg och 3-1 mot Elfsborg. Berlin, Jon Persson och Alexander Axén pratade om Jack Lahn i AIK. Benjamin Nygren i IFK Göteborg. Två mycket intressanta tonåringar. Ja, verkligen häftigt. Dessutom tycker jag att Yusuf på mittfält i Göteborg även är väldigt tidig i matchen. Men ser att han spelar moget och väldigt tryggt tycker jag. Han är rätt tunn men han har gått in med kropp och han styr undan enkelt här och spelar ur situationen. Han är redan åldringen, han är född 0-0. De andra 0-1-or. August Erlingmark bröstar med sig bollen till slut också. Elionussi vinner närkampen och AIK vinner bollen. Obasi och Rashidi, han kommer att möta Viktor Wernersson. Där är Kalashvili också. Så är det Daniel Sundgren som kommer tassande där borta. Kalisir löser situationen med Viktor Wernerssons hjälp. Och så är det Kalashvili. Lite klipp i steget på honom. Karlsson Lagemyr med lite finul i fotboll också. Erlingmark kan bredda här på Sebastian Olsson. IFK med lite fart. Den går längs gräset för Benjamin Nygren. Nu ställer sig publiken upp för Nygren hittar på detta. På försvaret emellan när Patrik Karlsson Lagemyr var mottagare av Nyrenpasset. Det är första publikreaktionen. Fält Erlingmark hanterade situationen. Nu är det Yusuf. Kalisir jagad. AIK och Sobasi. Det blev lite stressat där för Wernersson, men alltså så som man löser det där tidigare. Så Göteborg känns det väldigt tryggt. Men jämfört med hur det ser ut för kanske 2 månader sedan för Aspargis gäng. De två segrarna är alltså just här på Ullevi, de två hittillsvarande matcherna som har spelats. Hemma för IFK. Ado. Skicklig han är Karusjvili när han vänder om i AIK-försvaret, AIK-mittfältet. Ingen frispark. Han halkar in där, det känns som han halkar in i situationen. Erlingmark fyller på, då är det Benjamin Nygren igen. Hojtas från läktarplats och det vet jag inte om det var det han hörde en del av. Men den träffar ett AIK-ben på vägen fram och det är matchens första hörna. Ja,
Då fick vi i alla fall se Karajsvili när han rycker ifrån. Vilket klipp han har i steget. Men som sagt, han halkar in. Ingen frispark. Bra domare Karlsson sen precis in till. Ja, det såg du också som är 150 meter därifrån. Första hörnan i matchen, ja. Där är Starfelt stark på huvudet. Nu är han ju inte den enda i straffområdet som är det i och för sig. Karlsson Lagemyr och där! En ny hörna för IFK Göteborg, men vilket läge! Oj, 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 riktigt bra slagen. Kolla skruven på den här. Den dalar in och... Ja, den tar i bakhuvudet. Det är Kalisi som nickar. Den träffar Rasmus Lindqvist på vägen fram. Kalisir kommer upp helt ren. Missar nästan nicken lite grann, känns det som. Målskytt senast för IFK Kalisi mot Kalmar FF. Och nickade precis i slutet då när IFK kom i fatt. Karajsvili med hörnan. Den var snål slagen. Får inkastet. Låter Sebastian Olsson ta hand om det också. Erling Mark är stoppad. Starfelt håller upp bollen kvar hos Blåvitt. Jack Lane i defensivarbete mot Sebastian Olsson. Nu vinner IFK tillbaka. Det är Patrik Karlsson Lagemyr som låg bakom bryt. Från IFK-publiken. Det är blåst mot Sebastian Olsson i närkampen med Rasmus Lindqvist. Ja. De är kompisar även om Olsson slänger ett par glosor till domare Karlsson. Ja, jag tycker den är felaktig. Jag ser också att Olsson kommer in framför boll, sätter in foten för att skydda bollen och Lindqvist... Egentligen faktiskt den som sparkar bak. Så jag tycker den här är felaktig. Det förstår jag också. Han klappar om domare Kristoffer Karlsson. Sen skakar på huvudet därifrån i alla fall. Förklaringen köptes inte. Den domaren hade. Han hade gått med på din linje där, Anders. AIK frispark. Mitt på plan. Viktor Wernersson fläker sig. Just framför Rashidi. Med Mets så har AIK fått en fin vänsterfot på mittbackspositionen. Han kan slå bollen från ena till andra sidan av spelplanen. 50 meters passningar i alla fall. Ja, det har han gjort ofta i inledningen av säsong. Sundgren också gjort mål på liknande. Ska vi se om han är på huvudet. Det är Karlsson Lagemyr från Karajsvili. Den där är tänkt för Robin Söder. Kommer mot Per Karlsson. Karajsvili med i straffområdet och Söder. Det får bli många den. Den gjorde det innan det dök upp en AIK-fot som tillhörde Rashidi och bollen undan. Fortsatt lite känsla för IFK så här långt. Och så är en förlust för AIK, alltså inledningen av spelåret 19. Viktor Wernersson. Snålt spelat, men Josef redde ut det där. Kalisi som hade den fina chansen med nicken för en stund sedan. Wernersson och nu Karajsvili. AIK har svårt att hitta riktigt ytorna där Göteborgsspelarna kommer in. Så att IFK spelar väldigt bra inledningsvis. Sebastian Olsson. Då är det Adu som stänger första gången. Karlsson Lagemyr vann tillbaka tillfälligt som det tycks. IFK boll. August Erling Mark. Möjligen lite väl smånet och Jack Lane vänder spelet. Lite mer yta. Långt där borta när Daniel Sundgren har tagit emot. Det fanns inte så väldigt många alternativ att spela på. Elio Nussi springer i djupled centralt. Fick
Nkobas i en liten dålig första touch. Annars hade han kunnat vänt om i en fin yta där faktiskt. AIK hittar in mellan linjerna på IFK Göteborg. Av Yusuf mot Obasi den gången. Vi får tvingas tillbaka igen. Ända ner till Kallisi. Det blir Jannis Anestesson. Karlsson Lagermyr tar sig bort från uppvaktning. Benjamin Nygren sätter fart. Karlsson är före. Då är det AIKs Oskar Linnér, målmannen, som utan bekymmer är först i den här situationen. 8 allsvenska matcher på Nygren i slutet på fjol och i år då. 5 mål är ett mer än anmärkningsvärt facit. Det som man får titta på, det kan inte stämma. Nej, det är faktiskt sant. Och prestationerna också är otroligt bra, inte bara målen. Svarfält har möjligtvis Henok Goitom lite grann stressande bakom sig. Det är AIK-boll utav det där också till slut. Sundgren. Fin individuell prestation av Obasi och Goitom. De samarbetar. Starfelt och Obasi i närkanten sen till slut innan IFK vänder. Härlig mark. Rakt in där var som flest AIK-spelare. Det löser IFK ändå. Viktor Wernersson får fram den där på Robin Söder. Och Sundgren emot sig och det är frispark IFK Göteborg. Söder tycks vila svåren snabbt. Fast det här är ett bra frisparksläge, vänta lite. Det gjorde han. Och då kommer Georgi Karasvili för att ta hand om det fasta IFK Göteborg. Har vi Sterlingmark denna gång som tar, som du sa, in i smeten. Men det ändå tar bort bollen från alla människor och öppnar upp hela Göteborgs spel. Jättebra gjort. Men det var välbefolkat där han valde att springa. Men han hade farten upp också. Det behöver inte vara snabbast, bara av farten så går du förbi de flesta. Korrigering på Karasvide här i frisparken. Ja, vattenspridarna kördes för fullt här före matchen. Det regnade ju ymnigt i IFK Göteborg för ett par dagar sedan. Men underlaget är ju tilltalande naturskönt grönt. Underbart fin matta är det. Och jag ser också hur de utnyttjar det bara med fart framför spelarna. Karlsson Lagermyr. Kastigespel. Det är ju väldigt intressant uppställning som AIK har, får man säga. Så Elionossi har ju spelat mycket mittfält det här året, men är ändå en forward i grund och botten. Spelar ju forward renodlad forward mot Sverige till exempel, Norge-landskampen. Och Obasi dessutom är tydlig forward. De två är alltså tillsammans med Adu på mittfältet och sen har de 3 anfallare framför det. Det är klart att det inte är helt enkelt för dem att hitta positioner i defensiven. Inte deras ursprungliga plan, men ändå kan de lösa sånt här. Eller inte. Ja, det blev nämligen Sebastian Olsson av alltihopa till slut. Karlsson Lagermyr en kortis och så Robin Söder. Och Linnér har inga bekymmer och är trygg skopa att ta hand om den där. Starfelt oattackerad. Skicklig mottagning. Ja,
Kvarasvili mot Robin Söder till. Det var Karol Metz, AIK-backen där. Kasterik är på gång. Yusuf upphunden. Förnyade närkamp i Sundgren med nustippen i fel håll. Och då blir det också en hem till Oskar. Metz och Karlsson Lagemyr fortfarande i haserna. Sida, snabbt slagen frispark i Göteborg trots att Kallarsvili blev liggande. Sebastian Olsson på den där hörnan med sig som Rasmus Lindqvist i sist på bollen och det är 3-0 hörner i Göteborg när vi närmar oss halva den första halvleken spelad. Knuten närmare från Sebastian Olsson där vinner ju en hörna. Ja, det får vi säga, det var en god utdelning för honom i den där situationen. Benjamin Nygren går ut för att ta hand om hörna. Karlsson Lagemyr tycks vara ett kort alternativ. Välbefolkat förstås i AIKs straffområde. Kallarsvili. Det är en AIK-bomtring tar det där. Därför att Jack Lane sprang väldigt snabbt och raskt, men hade kanske subben ner honom. Någon boll på Lane led aldrig. Borten visste att han skulle bli inblandad alldeles uppenbarligen. Rashidi för AIK nu mot Viktor Wernersson. Som låter bollen gå till inspark för egen målvakt. Borten närkamp till Viktor Wernersson. Rashidi hade inte så många alternativ. Han var tvungen att vänta en stund därför att det var inte så många AIK i närheten om han vunnit kampen. Nej, men där ser man ändå lite av det AIK kan utnyttja. Goitoms smartness och styrka i mottagningen. Lägga ner till rättvänd spelare med en längre boll. Elionossi, Goitom. Tänker på Jack Lane med den där bollen. Starfelts panna var emellan, Yusuf rensar. Metz höll kvar, men Yusuf startar möjligen en kontring. Till höger. Kallarsvili tittar upp och slår den där. Och i vänster. Till Yusuf, och det kommer Linnér. Och Yusuf är före, och Linnér är ute. Och där är Robin Söder, och det är inte mål för Per Karlsson räddar. Per Karlsson räddar. Vem annars? Men det måste vara mål. Per Karlsson gör matchens räddning så här långt och Jack Lane kommer med full fart mot Kallisir och då är det åt andra hållet. Lane med mottagningen och utmaningen. Kallisir står emot. Och vi har en intensiv del av den första halvleken. Vilken fin passning av Kallarsvili till att börja med som låg bakom alltihopa som landar med att Robin Söder inte gjorde mål. Därför att Per Karlsson visar uppoffrande kvalitet. Alltså, jag brukar säga att Per Karlsson, han slarvar aldrig med minsta lilla detalj och han ger aldrig upp en boll. Det där får man säga var bevis på det. Det är nästan ingen idé att visa repris på, tycker jag. Vi får väl med dem skicka ut bollen till Inka så det kan få. Ja, det kommer strax. Kallisir. Men du har rätt, vilken passning av Kallarsvili. Det är ju spelförståelse. Och Yusuf som låg bakom alltihopa från början. Att det inte står 1-0 till IFK Göteborg är ju märkligt. Metz. Lange tappar närkampen mot Sebastian Olsson. Ordentligt tillsagda av domaren på Karlsson. Nu får du sluta lägga dig och gnälla. Ja, för det var definitivt Karlssons uppfattning om den där situationen också. Oskar Linnér, han tackar Per Karlsson där. Han kom helt snett på det. Det här var tydligt och säkert Karlssons snack med Lane. Och du såg också
Kristoffer Karlsson strök under sin argumentation när Tarik Elionossi AIK kom där med någon synpunkt också, att han gillar inte att spelare lägger sig lätt, som Karlsson anser att Lani gör. Men när kampen vinner vem då? Josef jagar Daniel Sundgren, Linnér. Mer IFK Göteborg. August Erlingmark med Obasi hängande i ryggen. Och så faller Erlingmark, men, och då är det blåst frisparka. För IFK Göteborg i ett intressant läge. Väldigt bra gjort Erlingmark igen nu. Växpedia sig iväg och sen... Men nu ser vi det här läget på Lasse. Josef först, ja. Och där kommer det ner. Helt snett på det. På. Och här är Söder. Ja, det är helt enkelt. Han sträcker ut benen bara. Ja, men det är ju... Okej, han ska naturligtvis försöka få upp den mycket högre. Men en fenomenal räddning av Per Karlsson. Ja, det går inte att säga något annat. Och Robin Söder tänkte att... Han kunde ju faktiskt gjort mycket annat där, men han trodde ju inte att Per Karlsson skulle vara så snabb. Han kunde stannat bollen. Exakt, det var det han tänkte. Mm. Det var det nu. Karasvili med frisparken, och det här är ett mycket intressant läge för IFK Göteborg. Kan bli skott härifrån. Men... Exakt, eftersom det finns det alternativet också. Och Karasvili har ju också kunskapen. Två spelare i vad som får betecknas som en mindre mur för AIK. Och så kommer skottet också! Svettig räddning. Och Linné tänjer sig, men domar dömer inspark, så jag undrar om han är på den där. Inte svettig räddning då. Han var där och täckte i sånt fall. En ny chans IFK Göteborg och Karasvili. Ta stolpe ut. Ja, fint tillslag. Jättefint tillslag, för den där är hårt och... touchar rätt långt ner på stolpen. Så får den en bra båge på. Vissla till runt Oskar Linné nu ett par gånger. Stolpskott var det nu, och alldeles nyss var det Per Karlsson som gjorde ett förtjänstfullt målvaktsarbete när Linné var passerad. Likväl är det nollan intakt. Det är lite AIK det där ibland. Släpper till mål fast det ser viset ut. Ja, chansfördelningsmässigt är det odiskutabelt var matchen är någonstans i alla fall. Och det är ofta Kallisir kliver upp på Obasi när han är nere och möter och kliver upp och följer med honom långt ner på mittfältet. Rasmus Lindqvist får det där för långt ifrån sig. Det läser Erlingmark på ett framgångsrikt sätt för IFK Göteborg. Här är Josef via Patrik Karlsson Lagemyr som fick sin tryckare. Elionossi är först på den där. Sebastian Olsson är passerad. AIK kontrar. Goitom tänkte möjligen att Lane är snabb. Inkast till IFK Göteborg. Ovanligt så är de misstagen. Det där är ett bra läge. Elionossi kommer ju också löpande ute på kanten, tog vägen om löparbanorna, men fanns ett gyllene läge att sätta den på ytan. Ja, i och med att Sebastian Olsson försvann. Han gick ju bort sig i och blev passerad ganska tidigt där. Och Sebastian Olsson är ju väldigt offensiv, så det kommer finnas en yta. Som skaffar sig 4-0 i hörnkolumnen. Däremot så ser jag Robin Söder sitta kvar. Och det är ju inte bra. Just det. Borta för behandling, som ni ser. Ja, just det sättet han satt kvar efter situationen gick inte upp eller någonting. Inte helt...
Nej. Positivt. Här har vi läget. Det var en ny kamp just mellan Robin Söder och Per Karlsson. Och Söder står upp nu, men vi utanför spelplanen. IFK är man kort just nu, alltså i väntan på att de ska kolla läget till med Söder. Här kommer hörnan. Slagen igen, den går högt och sen dyker den ner precis när man vill ha den. Svårt att försvara sig mot. Karasvili som har en sån spetskompetens i sin verktygslåda när det gäller de fasta situationerna. Och han hade frisparken som träffas stolpen och Robin Söder är inne igen. Efter en ganska lång diskussion med sjukgymnast och läkarteamet, alltså, någonting kanske inte kändes 100%. Goitom. Det är många blåvita som hinner upp honom. Goitom som var petad i inledningen av säsongen har inte heller riktigt fått till det sen han har fått chansen. Men det är också de har bytt system, de ändrar, de har två forward, de har tre forward, de har lite olika. Det är inte helt enkelt att känna trygghet. Idag kan man ju nästan, du var inne på det, säga att AIK har fem forwards då, faktiskt i den här startelvan. Men det är klart att om forwards med springer och tänker på hur de ska fungera i defensivarbetet så blir det ju inte så mycket slagkraft då. Nej. Här kommer Elionossi. Så är det Karol Metz, han med de långa bollarna möjligen. Sungre. Då är det August Erlingmark som får bollen. Nygren nu. Försiktigt bollrull från IFK. Karlsson resolut in före Robin Söder. Kalisi på motsvarande sätt mot Goitom. Nu Rashid. Och Bassi tog emot boll och tackling. AIK-rull fortsätter hos Metz. Rasmus Lindqvist. Adu försöker sig på en Metz-gärning, nämligen att slå långt. Där var Sundgren. Det är inte riktigt så högt upp som man kanske är när han är fembackslinje, wingback. Lindqvist var redan uppe på vänsterkanten. Annars såg vi här när AIK står högt med laget att Rickard Norlings gäng fick tag i bollen direkt igen. Vann tillbaka den lite som vi inte har sett så mycket i första halvlek annars. Men när man har tryckt upp lite folk så blir det en effekt av det också. Att de finns på plats och tar defensiven där. Goitom i den här närkampen med Starfelt som ändå vinner, återvinner balans och boll. Så lugnt, Josef. Riktigt bra mittfältsspel. En gång till. Den där är det tänkt för Benjamin Nygren. Metze där med tackling. Sebastian Olsson på väg fram i samarbete med Karlsson Lagemyr. Elionossi undan. Dryga halvtimmen i den första halvleken och den givmilda göteborgska sen aprilsolen har lämnat spelplanen nästan helt och hållet. Bort så långsidan får sitta och njuta. Robin Söder verkar ha problem allt jämt. Inte sätter sig ner. Inga kulnyheter alls det här. Nej. Dels för att han har haft skadeproblem tidigare. Och dels för att han är... Ja, Lasse Vibes ersättare. Alltså. Exakt, för det var ju det vi pratade om inför matchen med Poyas Asbaghi om också i Olof Lunds intervju. Vibe ersätts av Robin Söder och vad Poyas Asbaghi sa om det. Och nu tycks det alltså som att Söder inte kommer kunna fortsätta matchen. Det är också en hel del sådana direktiv som kopplar till det kan vi tro som Asbaghi nu delar ut. Robin Söder... leds av planen. Abraham är på väg in, så går Abraham.
35 minuten. Och Sargon Abraham kommer alltså in istället. Abraham, lite annorlunda typ, se hur de ställer upp nu då, om han kommer inte vara spetsad ut som att Benjamin Nygren går upp på topp som spets där framme. Abraham in på höger mittfält ser det ut som. Degerfors förvärvet sommaren, alltså för ett knappt år sedan. Målmaskin i Degerfors. Snittar ju mål mer än, ja, i runt varannan match ungefär i Superettan. Och Robin Söder lämnar i matchen också med den bästa målchansen. Notera, det är i princip som vi trodde i alla fall, öppna målet innan Per Karlssons ben dök upp. Här kommer Sargon Abraham för att vittna om Erling Marks inläggsfot. Det var en sån. Viktor Wernersson mot Rashidi, de brukar ju vara i kamp på IFKs planhalva. AIK vinst den här gången, Sundgren ser Goitom, och där var det trångt mellan både Kallisir och Starfelt. Ändå kommer AIK med bollen där borta. Rashidi är tacklad och frisparken går till gästen. Josef går in från fel sida för Rashidi, men kommer in ganska bra där egentligen med skulder med skulder in, men kommer kanske med lite för hög fart, därför får det frisparken. Tråkigt för Robin Söder, tycker verkligen det. Det är ju ja, lång skadehistorik, och så känns som att när man ser de här bilderna att han känner att det är någonting som kanske påminner om det gamla. Nu ska man inte måla fram på vägen, men det ser inte helt bra ut. Nej, det ska tolka också. Det är ditmålade, men det är klart att det är ett tungt besked för Robin Söder och för IFK. Läger där Karasvili missar mottagningarna, så han nästan fritt fram. Sebastian Olsson får slå stopp ett tag innan den där passningen kommer mot Karlsson Lagemyr. Sen Mets var emellan, lite lätt rörigt, och Sargon Abraham kommer. Och då Bassi över sig, och då blåser domaren frispark mot IFK Göteborg för Obasi i närkampen med Sargon Abraham. Jag ska förklara mig läge där med 4-5 AIK-spelare. Kommer in precis samtidigt, möjligtvis Obasi lite före den här. Det ser ut som Abraham faktiskt sparkar på bollen, så att ja. Ja, det var nu faktiskt lite så som Asperger gjorde. Ja. För det ser ut som Abraham som touchar bollen. Besked om läget vid bänken med Robin Söder. Tanke, Olof. Robin Söder mådde inte bra, det var därför han klev av. Han hade en hjärnskakning för 3 veckor sedan och har följt trappan och allt enligt. Har känt sig bra tidigare, men idag kände han inte bra under matchen, och därför var det inte lönt att fortsätta. Viktigt besked, Olof, tack. Och den här trappan är alltså en särskild rehabiliteringstid som ska gå när man stegvis ska förbättras efter en hjärnskakning. Medicinskt etablerat kan man väl kalla det med. Och det är ju en helt annan sak, i sig inte bara att han mår dåligt här nu, men eftersom han fick det efter en smäll första gången, så var jag rädd att det var någonting med någon gammal skada. AIK med Jack Lane vid bollen. Avklädd bollen mer eller mindre för Karasvili och IFK Göteborg. Här är Sebastian Olsson, Lane jagar efter. Sett jättemycket av ynglingarna Nygren och Lane, och Benjamin Nygren har gjort några bra grejer. Lane har varit direkt svag. Det känns som att han har förlorat dueller och gått undan och lagt sig lite för enkelt ibland och så. Det är inte så det man är van att se helt. Så har det varit. I första halvlek som har innehållit ett par vassa möjligheter för IFK Göteborg.
nästan mer än vassa när vi hade söderläget. Erlingmark vänder ut. Det är mycket lugn och ro runt August Erlingmark den gången också. Ja, Erlingmark och Yusuf på mittfältet tycker jag är riktigt bra idag. Man ser den i närkanten av August Erlingmark och det är frispark AIK. Och tillsägelse till Erlingmark efter närkampen med Elionussi. IFK Göteborg över August Erlingmark, alltså rakt nedåtstigande led från pappa Magnus också. Jag vet inte om August tycker det är himla tjatande. Jo, pappa, det får man leva med. Ja. Men han är ju, som engelsmännen säger, han är sin klubb through and through, August Erlingmark. Och därför är han extremt viktig i detta laget just nu. Exakt. Ryggradsspelare i någon mening, om vi säger så. Oskar Linnér med dagens högsta, åtminstone från Linnér. Träffar ett par AIK-ben innan den rensas på det där sättet av Sargon Abraham. Vidare med Nygren, den spelaren i IFK Göteborg som är högst upp i spelplanen. Jag stressar inte direkt tempot här, de drar ner det där mot och känns som de kommer att vara rätt nöjda att gå till halvtidsvalan om detta, vilan om detta resultat står sig. Som får kring inne hos Rickard Norling, AIK-tränaren, på de där bilderna. Yusuf Karasvili och så Viktor Wernersson. Snålt spelat. Tillfällig AIK-boll, Wernersson en gång till. Karasvili samlat försvar för AIK. Och Göteborg tar tillbaka initiativet. Benjamin Nygren. Per Karlsson i ryggen. Då är det Sebastian Olssons tur. Nu är IFK närmast oss här. Arkiv på Göteborg och varning utdelad till AIKs Daniel Sundgren för den sena tacklingen. Matchens första kort. Lite onödigt, han kommer in med dubbarna bak hasorna på Karasvili och när man ser reprisen där så är det rätt så. Det blir en klar varning faktiskt. Den är registrerad. Tar med sig bollen skickligt, Karlsson Lagemyr. Tätt i AIK-försvaret, Elionussi. Så är det Al-Hassan Yusuf som kommer dit och det är en ny frispark till IFK Göteborg. Sen Yusuf blivit tacklad av Elionussi. En förgrundsgestalt i den första halvleken. Ja, jag tycker Al-Hassan Yusuf. Verkligen. Otroligt bra så här långt tycker jag. En varning, sån här snackvarning va? Eller att han gestikulerade möjligen. Men Adu har fått varning.
Domaren sprang helt plötsligt fram mot Adu och varnade honom. Och Bassi försöker hålla borta Adu och Goitom försöker komma åt domaren. Och Adu är jättearg. Ja, det är lite frustrerat i AIK. Jag förstår också, som spelare känner man ju av när man inte riktigt har grepp om spelet. De får inte till det riktigt. Har fått jaga mycket boll. Och sån här situation. Elionussi kommer in lite sent, men det kanske inte var superklar frispark. Tänder man till. Tilläggstid i den första halvleken. Benjamin Nygren och Karasvili har stått och samtalat en stund. Och då är det Benjamin Nygren som hoppar över och Karasvili som skjuter! Han skjuter 1-0 för IFK Göteborg! Systemet som vore det värsta 80-talsmatch. 1-0, Georgi Karasvili på det här sättet. Sen Nygren och han har ett samtal och Nygren hoppat över. Ja, och muren i AIK har helt splittrats. Man skjuter den in där mellan Elinus och Lane, tror jag. Och ställer helt Linné, som ju i och för sig ska ha den stolpen. Men muren också måste man ifrågasätta. Vilket med det sagt, mycket smart, och vi har berömt hans tillslag innan. Karasvili behärskat placerar in den stolpen. IFK-publiken tar över och det är 1-0 IFK Göteborg på Karasvilis frispark på tilläggstid i den första halvlekens avslutning. Och det känns väl ändå, Lasse, som ganska logiskt sett i hela den här första 45-an. Du tänker på stolpskottet och på Robin Söders enorma möjlighet och att AIK inte haft någon. Exakt! Jag håller med. Där fann vi lösningen. Första halvleken är över. IFK Göteborg leder över AIK med 1-0. För såklart veta vad Olof Lund har att bjuda på i intervju för. Vad sa Benjamin Nygren till exempel till Karasvili, Olof? What a nice free kick you scored. Can you tell us about it? Yeah, it was really good. Little bit lucky, but good shoot. Little bit strong and yeah. You were really close before. You had one in the post. I know. Crossball, little bit unlucky, but second. Yeah, I scored. So I'm glad. You played really well in Gothenburg. What's your feeling? Yeah, I'm feeling perfect. I feel the supporter that's always with us, so I'm perfect. And you like the environment here with the crowd and everything? Sorry, I didn't. With the crowd? You like it here at Ullevi? Yeah, I feel like at home. So I feel perfect. Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you. And sorry my English. Yeah, no problem. Tack så mycket för det, och du behöver inte ursäkta din engelska, verkligen inte. Karasvili som har visat upp som helhet i den här halvleken, vad då enligt er? En hel del i alla fall offensivt. Det är ju en väldigt pigg spelare i Göteborg här där ute på sin vänsterkant, och ja, den där frisparken han nog knappast själv räknar med att den där skulle gå in, va? Den får inte gå in. Alltså, titta vart bollen ligger och han skjuter en markare. Det är helt omöjligt att den ska kunna gå in. Sen kan man prata om och mur och hit och dit, men det där får inte gå in. Och vad sysslar då muren med i AIK? Den ena följer ju löpningen, Benjamin Nygren sticker, men att det spelar ingen roll, den där måste Oskar Linné ta. Alltså det är ju, titta på avstånd och sen en markare där. Nej, jag fattar ingenting. Vi ska ta oss igenom den här första halvleken. Hur har den varit då som helhet, anser du?
Ja, nej men alltså ett övertag tycker jag för Göteborg. AIKs anfallsspel har ju helt och hållet lyst med sin frånvaro. Så att, och jag tycker att det är ett lag i ganska dålig balans som det känns nu. Göteborg är de som skapar mest då, utan att skapa så där otroligt mycket. De heller Söders läge stack ut naturligtvis. Precis, och Per Karlsson, han ser ju till så att det faktiskt står 0-0 i det här läget. Ja, det var ju inte Linnér heller på plats när han skulle vara egentligen. Men det är ju underbart att se sådana här försvarare som gillar att spela backar och verkligen, det var inte slutat utan man jobbar färdigt. Charashvili är första frisparken som han har i det läget, nära där också. Vi skjuta in sig där, den var nästan bättre än den som gick i mål. Och sen har vi då 1-0 målet här på tilläggstid i den första halvleken. Snöpligt för AIKs del. Nej, det kan inte vara för att de var odugliga jämfört med Blåvitt och det låg i luften att Blåvitt ska göra mål. De har inte haft jättemycket chanser heller, men om, liksom, det ändå var det på gång hela tiden. Så Blåvitt är klart bättre än AIK. AIK har ju ingenting. Och IFK Göteborg, om ni ska peka på någonting som de har gjort riktigt bra i den här första halvleken, då, vad hittar ni då? Ja, men framförallt, man ska titta på någonting, så tycker jag att det är Göteborg som jobbar sig till detaljer hela tiden. Nu gör man det här frisparksmålet, vilket ju är en liten grej kanske, men hela tiden kommer man till, vad ska man säga, en liten duell kommer alltid ut i Blåvitts favör. Och det ser vi inte minst när vi kommer till förspelet till målet. Målet är en sak, men framförallt i spelet på planen, att man jobbar hela tiden framåt och man jobbar tillsammans. Vi ser i nästan alla ytor så är man en gubbe mer än vad AIK är. Man är hela tiden beredda på kriget och man kliver in 100% i alla dueller. För mig känns det som att AIK är med på det här spelet. AIK Göteborg jagar dem som flåbusar hela vägen. Det kommer en lång boll. Ja, då har man gubbar där igen. Och så kommer man loss med bollen gång på gång och kan spela och faktiskt vara ganska kreativa i Blåvitts anfallsspel. Så att det är små, små detaljer hela tiden. Att man jobbar sig till den där extra decimetern som bara behövs egentligen. För att uppleva, som Alex säger, mycket, mycket bättre än AIK. De har hittat sätt att spela och det är väldigt tydligt. Medan AIK har ju då bytt system. Och man letar efter ID som vi har inga bra uppspel, vet inte vad man letar efter, inga bra försvarsspel, man vet inte, alltså det är ju ont att se så här mycket bra fotbollsspelare prestera noll. Alltså det är noll. De har ju ingenting alltså. Hur mycket ligger i tränarens ansvar här då, tränaren Norling? Men det är väl alltid tränarens roll om man ska sätta en spelidé så att säga, och han vill få med så många bra spelare som möjligt såklart, men det är inte så lätt att man bara säger byt så här och gör så här, för att vi kommer se sen också på några bilder att när man börjar bli trött, det är då man går tillbaka till det gamla. Och det är det som syns i AIK nu. Att man har ingen liksom plan på hur ska vi spela oss framåt, hur ska vi försvara oss. Utan det är lite så här, hur var det nu igen? Och vem är ledig? Och hur ska vi spela? Och vem ska dit? Och en hel del spelare som är formsvaga skulle jag säga också. Så det måste vara en riktig hårtork igen, Rickard Norling, och hoppas att det biter, men det går inte att ha hårtorkar varje halvtid och tro att det ska vända någonting, utan nu måste de sätta igång och passa till i alla fall svartspel, sen får vi se. Göteborg leder med 1-0 efter den första halvleken över AIK i det här riktiga klassikermötet. Målskytten heter Charashvili. Det sker på tilläggstid i den första halvleken och Oscar Linnér, han borde ha varit lite mer precis där om vi säger så. Ja, han ska nå ut till sin stolpe, absolut. Det är en frispark från långt ifrån och Charashvili får för sig att skjuta av någon anledning, känns det som. Med facit i hand naturligtvis rätt, men Linnér ska ta den alla dagar i veckan. Ett IFK Göteborg som har imponerat. Vi kollar på målet en gång till här. Och här ser vi ju det som faktiskt sker. Och man undrar ju vad händer med AIKs mur och vad sysslar Oskar Linnér med? Alltså när det kommer ett löp från Benjamin Nygren så väljer den ytterst att släppa. Vilket kan vara helt okej. Jag menar det där avståndet och efter backen som den studsade två gånger innan. Det är omöjligt att den där ska gå in. Och det var ju faktiskt så att det kunde ju verkligen ha blivit 1-0 betydligt tidigare i den här matchen. Ett givet läge. Man undrar ju vad Oskar Linnér sysslar med i det här läget också. Ja, del av en väldigt osynkad defensiv tycker jag nog att vi kan säga. Sen är det ju mer eller mindre ett mirakel att inte Robin Söder, som du säger, får den där i mål. Första läget där och sen då läget precis efter också där Per Karlsson är räddande ängel två gånger om för AIK, minst sagt. Ja, Per Karlssons ingripande här håller ändå högsta klass får vi ändå säga. Ja, räddande ängel vet jag inte om det passar just idag när det är för Göteborg. Men han är ju underbar. Han jobbar klart hela tiden och det är underbart att se honom, att ingen boll är liksom för sent att jobba på. Då blir det så att han gör många sådana här räddningar också. För han älskar ju att vara försvarsspelare.
Robin Söder tvingas ju senare också kliva av på grund av en hjärnskakning, fick vi uppgifter av Olof Lund som rapporterade här också, utbytt i den 36:e minuten. Har ju varit väldigt skadebenägen. Ja, något annat kan man absolut inte säga. Hjärnskakningar är ju såklart, det är svårt att göra någonting åt så att säga. Man har ju en drabbad kropp, Robin Söder, och haft så genom hela sin karriär egentligen. Men AIK har en hel del att fundera på. Herregud. Inget passningsspel, inget anfallsspel överhuvudtaget, inte knappt ett avslut. Försvarsspelet spretar åt alla håll. Ja, det finns hur mycket som helst. Var ska man börja? Det är där som är frågan. Vi fortsätter i Simon strax tillbaka med avspark och några som också har en del att fundera på. Det är Helsingborg som ligger under med 2-0. Strax mer från det mötet. Ja, vi ska ta oss ut till övriga arenor också. Det pågår ju 4 matcher totalt. Det är mycket att hålla koll på en sån här afton. Vi börjar i Sundsvall. Det är Sundsvall som gästas av Falkenberg. Det står faktiskt 1-0 till Sundsvall. Här så ser vi en möjlighet från Nsima Peter. Då. Ja, jättebra läge, bra spelat. Falkenberg som de föregående matcherna har varit ganska bra men får inte med sig någonting. Linus Hallenius trycker dit den igen. 5:e allsvenska målet uppe i ensam skytteligaledning också. Ja, han bara ångar på som ett norrländskt lok där uppe. Battar ner med avslutet stolpen och sen är han ju där. Bara står still egentligen. Bollen kommer till honom. Bredsida den via Falkenberg försvarar och allting går fortfarande Hallenius väg. I Örebro så står det fortsatt 0-0 men det har varit möjligheter åt båda hållen här. Ja, nästan lite mer för Kalmar skulle jag säga, men återigen på det här snack om målvakter. Vad är det här för ingripande då? Det är mycket, mycket nära att Paulus Strand sätter dit den där. Så att, ja, vad är det för ingripande? Nej, ja, det är väl inget ingripande som jag vill säga. Ja, mer från Kalmar här har vi också. Ja, El Kabir med chippen. Oskar Jansson får väl tänja ut rejält för att tippa den över ribban. Och sen ytterligare en möjlighet för Kalmar, men det är alltjämt 0-0. Kalmar lite bättre som sagt än Örebro, men 0-0 är 0-0. Helsingborg har som sagt en hel del att fundera på, ligger under med 2-0. Sevan Kambo nätar för Östersunds räkning efter en kvart. Ja, befinner sig på bortre stolpen där han ska vara. Avslutet måste man ändå säga är distinkt och vet ju precis vart han vill sätta den, vill säga mellan benen då, även om vi även där vi kan önska att en målvakt ska kunna både hinna flytta kroppen och även få den på plats. 3 minuter senare är det dags för Dino Islamovic, framspelad av Dane Hopka. Jättefin nick. Smyger in bakom bortre mittbacken. Jag vet inte vad de gör riktigt. Granqvist saknas en hel del såklart. Och så nickar han in den. Det är Islamovic som måste få igång Östersund om ska göra mål. Och nu börjar han närma sig någon. Absolut, men man kan ju inte som ett allsvenskt mittförsvar ha båda mittbackarna som har passerat första stolpen vid inläggsläge. Det är ju tjänstefel och Granqvist saknas i det där läget. Granqvist är inne på inte med i den här matchen. 2 skador har man åkt på också i den här första halvleken för Helsingborgs räkning. Både Abubakari och Alexander Farnrud har fått kliva av. Det ser hur ska man få ihop det här då? Ja, men det är det tuffa spelschemat som ställer till det lite. Det är ju relativt tidigt här 9:e minuten och även 25:e. Och det är inget bra för Helsingborg därför att de har ett ålderstiget lag. Det är en sak, men att erfarenhet och så vidare. Men det känns, det här är för viktiga spelare för att de ska gå sönder. Om Granqvist är borta och så Farnerud borta nu och Abubakari, den blir tuff att ersätta för att det är lite nyckelspelare för Helsingborg, säger jag. Arbete rejält, karaktärstest nu också den andra halvleken. 2-0 underläge där uppe på plastgräset, går fort och sen, som du säger, 3 bästa kanske är borta. Och Helsingborg har ju verkligen haft en tuff period, en tuff vecka, får vi ändå säga. Ja, men det är ju, det är liksom, det är inte superettan där det kan glida med lite på flyten då. Är man i allsvenskan och har inte sin dag, då får man stryk. Alltså det är otroligt små marginaler och gör man lite misstag, ja, då är de där och straffar dem direkt, för den kvaliteten finns här. Så att Helsingborg behöver ju jobba på. Det är ingen kris långt ifrån. Man har fått en helt okej start. Så, men det får inte börja bli liksom att de här matcherna att det rasar iväg lite som det gjorde mot Blåvitt också. Att det, liksom, det finns ingen typ grund att stå på, utan det är verkligen så här botten eller sådär. Så att de behöver jobba upp ett lite jämnare grundspel, ska jag säga. För Östersund borta är alltid tuffa, så är det ju. Så det är inget konstigt, men lite för stora misstag.
Och IFK Göteborg hemma verkar också vara tuffa, ja, tuffa att rå på, så att säga. Ledning och det genom Charashvili. Och ja, vi var inne på det där. Ska man stanna på Ullevi? Man kanske, ska man verkligen flytta? Ser ju ändå hyfsat bra ut så här långt. Bara publiken sluter upp så att det blir fullt på den där arenan. Precis. Så kan de ju gärna få stanna kvar. Det är klart, det ser lite ödsligt och lite tomt ut i läge. Men Charashvili, som ju annars är känd för absolut att vara en offensiv spelare, tycker att hans, framförallt då, han gör ju mål på en fast situation, så det är klart att det är lätt att säga det. Men sylvassa fasta situationer egentligen halvleken igenom, och han som sätter fart på mycket i Blåvitts anfall. Han skjuter ju mycket, så där måste man vara beredd på. För han skjuter på hörner, han skjuter på frisparkar, så man måste hela tiden vara vaken. Men jag måste också berömma vaktmästarna på Ullevi här, för det är ju massa lag som spelar där. ÖIS och Gais och cupfinaler och grejer. Och den ser så jättefin ut, så att de gör ett jättejobb där. De ska vi verkligen hylla, tycker jag. Så vi hyllar vaktmästarna också. Ja, förstås. Vi hyllar allt i Göteborg, känns det som nu. Det är igång helt otroligt, så vi kör bara. Ja, det gör vi. AIK är redan ute. Ett lite kortare snack från Norling anar vi där. Vi är strax tillbaks med den andra halvleken. Ja, det är Göteborg som leder med 1-0 över AIK efter en spelad halvlek. Rickard Norling, han har en hel del att säga till sina spelare. De är ute i ganska så god tid, men nu så fortsätter snacket. Vi påminner om det som komma skall i Göteborg imorgon också. Det handlar ju om Frölunda mot Djurgården. Men nu så ska vi ta oss an den andra halvleken mellan IFK Göteborg och AIK. Varsågoda, Lasse och Anders. Mycket välkomna, det är AIKs Rickard Norling som står i överläggning med spelarna just nu, alltså som ni ser nere vid sidlinjen, och det är klart att det är mest blickar på vad AIK ska göra. IFK Göteborgs ledning är ju minst sagt rättmätig med tanke på spelfördelning och chansfördelning från den första halvleken. Ja, det är ju ingen tvekan. Det är ju de fem forwards som vi talar om innan som står runt Norling. Det är inte lätt när du har spelare som är så offensivt lagda som ska sköta även mittfältsposition, och inte helt lätt. Olof. Ut och det var lite diskussion här. Vad är det för instruktioner du ger till laget nu inför andra? Vi får försöka få ordning på det. Vi gör ingen bra halvväg så där. Framförallt så kan vi göra så mycket bättre passningsspelsmässigt och basic-grejer. Så att vi börjar där, men sen finns det vissa taktiska bitar också. Vad är det som gör att passningsspel och sånt inte funkar? Ja, det är en jäkligt bra fråga det. Absolut, men vad kom ni fram till? Jag försöker träffa kompisen med passningen. Det är svårt att säga någonting annat än försök att träffa rätt. Jättebra, tack. Ja, det var ju lite humor. Men AIKs nivå i matchen är alltså att försöka träffa en kompis med en passning. Citat Rickard Norling. Ja. Här är den andra halvleken. IFK Göteborg leder efter den första med 1-0 efter Georgi Karasvilis frispark på tilläggstid. Ett byte i den första, Robin Söder ut och ersattes av Sargon Abraham. Söder bröt på grund av känning av en hjärnskakning. En varning utdelad, det är till AIKs Daniel Sundgren. Mycket. Alltså det blir två delar som vanligt när det gäller resonemang när det ser ut så här. Plus till IFK Göteborg, minus till AIK, så resonerar man utifrån. Ja, verkligen. Det är ju faktiskt, om vi fortsätter lite bakom linjen, så är det inte mycket passningsspel vi har sett. Här kommer Rasmus Lindqvist precis nere på kortlinjen och får sig en tryckare. Samtidigt som ni ser att det kastas in brinnande pjäser ner på löpabanan precis bakom reklamavskiljningen. Till och med närmare än så. Det sitter ju dessutom arbetande fotografer där. Ja. Frispark till AIK är nere vid kortlinjen. Om man tittar på fotbollsmässigt så var det här faktiskt bra. Man träffade inte en kompis, man träffade en fin yta för Rasmus Lindqvist att löpa in i. Och därför har man det läget nu. Tarik Elionossi för AIK med frisparken. Och det där var en mycket fin individuell prestation av Rashidi. AIK kommer med mer efter den fina räddningen. Och bollen landar i en inspark för IFK Göteborg. Anestis räddar konstnumret från AIKs Rashidi. Det är fin. Ja, det där är inte fint. Det är briljant. Det är briljant. Det är faktiskt väldigt vakert. Både
att mentalt förbereda sig och sen tekniskt utföra det. Kolla, fin vinkel vi får här, men också bra räddning bak, ett lugnt målvaktsspel. Och det var Goitom som var sist på i alltihopa med ett försök att klacka in bollen i mål. Ja, sånt här kan vara viktigt även om det inte blir mål för AIK, att man kickar igång andra halvlek på rätt sätt när man har varit så borta som man säger i första halvlek. Anestis målvakten behöver röra sig framåt där, ja, när Jack Lane var på språng. Inget byte i AIK ska vi stryka under då, vilket vi kanske trodde att det skulle bli i paus redan. Ja, nu har man ju ett offensivt lag i grunden i början här, så man kanske känner att de får chansen att försöka rätta till det här. Annars var det väl Dimitriadi som jag tyckte värmde mest av de spelarna som var, om det var eget val eller om man blev tillsagd, det vet jag inte. Men annars var det inga byten, utan offensiva spelarna får kanske logiskt försöka reda upp det här. Stärlingmark in med pannan på en Per Karlsson-boll. Karlsson Lagemyr med försök att spela med hälen. Här Daniel Sundgren. Säger det också att AIK Sado har varning från den första halvleken också. Jag ska stämma av mina egna anteckningar med matchrapporten. Fyra i AIKs målskillnad i Allsvenskan just nu, som IFK leder här med 1-0. Tionde IFK-målet Allsvenskan 2019. Karlsson Lagemyr steppar fram. Och Karasvili kommer ända fram till straffområdeskanten den här gången. Det är målet från en ännu längre håll. Abraham vinner närkampen. Och siktar på Benjamin Nygren. Linnér är där ute och kolliderar med egen spelare. Då får Per Karlsson vara med igen den här gången. Framför mållinjen, det var en halvmeter när han stod emot Robin Söder tidigare. Och IFK Göteborg nöter fram ännu en hörna. 4-0 i hörnen i första till IFK. Det här är första halvlek. Och Oskar Linnér snett på det igen. Ovanligt att se honom göra så många misstag här. Helt fel. Och sen får Karasvili ett jätteläge som man kanske skulle utnyttjat lite bättre. En kort hörna som har slagits. Och Sebastian Olsson låter Karlsson Lagemyr ta över inlägget. Mets under. Det var en pigg start på båda håll egentligen i den andra halvleken. Det har kommit några minuter på den. Frispark Elionus. Utan medhåll från andra. Bollen på väg mot målet som Per Karlsson förhindrade. Och blir ju på det sättet AIKs mest betydelsefulla spelare i matchen så här långt. Och andra gången han räddar Linnér från ett ingripande som var mindre lyckat. Men det är ju klargjort att Oskar Linnér känns väldigt starkt mentalt som målvakt. Kan ju klara av att göra några misstag och gå vidare från det. Ja, så länge Per Karlsson är med så löser det sig. Starfält. Abraham ska ta emot den där långa från Kalisir. Via Rashidi har det blivit inkast för en annan 24, nämligen Sebastian Olsson. Dum tanke. Fint Nygren först och sen Karasvili som vänder snabbt och söker djupnedslöken med Wernersson. Det går snabbt när de sätter fart här i Göteborg. Så är det fart på Nygren direkt och så den här vändningen. Tittar upp på andra tillslaget. Så knyter in bakom. Bra defensivt jobb där får man väl säga också av Jack Lane som tar hela vägen hem på Wernersson.
Bassi var i mottagande form. AIK fortsätter mellan Per Karlsson och Sundgren, och så var det just Obasi en gång till. Greppar fram den där på Daniel Sundgren, får Karasvili emot sig. Bollen kvar hos Daniel Sundgren. Obasi nu. Så är det Adu. Sebastian Olssons försvarande panna emellan inkastet. Och fortsatt anfall till gästerna. Bra AIK-spel också. Lite, då sårar man Göteborg när de blir för självsäkra och går fram i en press som kanske inte är helt förankrad bakåt. Då blir de rätt lätt bortspelare där i Göteborg. Bollen är i spel när Rasmus Lindqvist skickar in den. Starfelt tar undan två gånger om dessutom. Adu för att hålla kvar. Nya närkamper. Goitom är där framme för AIK. Sebastian Olsson emot. En del armviftande i närkampsspelet innan IFK Göteborg tar ett inkast. Eller får det. Mittfältets kamp kommer den här bollen att springa på för Viktor Wernersson. Som har bollen. Nytt defensivarbete av Jack Lane. Det var Karlsson Lagemyr igen. Och igen. Sundgren är rundad. Vinner tillbaka bollen i den där närkampen mot Karlsson Lagemyr i alla fall. Innan Karlsson skickar undan. Då är det Erling Marks kalufs där. Så var det verkligen boll. Rött upp i luften från Rasmus Lindqvist. Och IFK Göteborg-publiken ger sitt bifall till hemmalaget som stressar AIK en del. Obasi, förbi tre stycken IFK-spelare. Så faller Elionussi och IFK kommer här med Yusuf vid bollen. Svårt för Benjamin Nygren att ta sig förbi Metz. Ben Mets emot den här gången också. Adu Lindqvist. Rashid står och väntar, men Lindqvist ser också att Elionussi rör på sig rejält dessutom nu mot Karl Starfelt. Ja, fin löpning Elionussi här som gör ett jättejobb över hela planen. Han spelar sig ur bra också. AIK en ganska knivig situation med bollen där. Mets först, Per Karlsson, och så hela vägen kommer man fram till hörnan här nu. AIKs första i matchen. Och mina nötter är korrekta. Elionussi med hörnan. Det blir inspark. Och segerskytt mot Häcken var just Daniel Sundgren där. Som ju figurerar i ryktessammanhang om en övergång till grekisk klubb. Men den har inte kommunicerats som färdig, men den ryktas ju. Men vilken fart det blev här då på August Erlingmark. Vad finns det att spela till? Förbi Karasvili men inkast AIK av alltihopa.
chans. Det är från Linnér. Karasjvili håller fram bollen på Nygren. Karlsson Lagemyr. Och det är varning för den sena tacklingen från Karlsson Lagemyr på AIK Sobasi. Bad med ursäkt direkt också så han kände att det inte blev riktigt rätt. Där. Lagemyr bara om ursäkt och det tycktes nästan som domaren gjorde var liknande. Varningen får väl ändå betecknas som tid. Så här är ju bildkant att Elio Nussi står ute vid Rickard Norling och fick nya instruktioner och pratade lite om någonting. Intressant att man kan säga någon förändring om man springer fram till någon kollega. Mets. Den här gången är på den förlorande sidan i närkampen. Han använder armen sen och ska ha varning för spelförstörelse mot Benjamin Nygren som den här gången vann närkampen. Tredje varningen för AIK. Då är det ett byte i AIK. Finska nyförvärvet från holländska fotbollen Sakko Ylätupa som kommer in för Heradi Rashidi som hade den snygga cykelsparken. AIKs första bit i matchen. Då var det säkert det som Norling pratade med Elio Nussi om att det blir lite positionsförändringar och så att han är ute till höger här. Ylätupa ute till vänster. Karasjvili till Benjamin Nygren som uppenbarligen är på rätt sida. Det kommer ingen flagga nämligen och Nygren gör det också på det här sättet i straffområdet. Balanserandes på kortlinjen innan bollen går till en inspark för AIK. Ingen AIK, ingen Göteborgsspelare trodde att han var onside. Alla stannar upp. Han blir verkligen ensam. Ja, och det är ju en rätt fräck dragning han gör på Per Karlsson. Titta, den där hoppla. Och sen så är det dock ingen där som kan hjälpa honom. Vilket det borde varit naturligtvis. Timmen spelar. Det här bytet kan få någon effekt. Det är ju en... Rashidi, han tar den lugn. 30 meters löpning sprint från inte Rashidi. Och då får hemmapubliken känslan av att det där var bra gjort och ställer sig. Ja, det är ju det. Jag tycker Yusuf har varit lysande. Och fortsätter med de här löpningarna. Det är rätt häftigt. Och just... Nygren börjar vakna också, ser det ut som. Ja, så var det. Där var en samarbete med Karlsson Lagemyr. AIK är emellan och Adoa bollen och Patrik Karlsson Lagemyr jagar Reno Kofi Adou. Lindqvist tvingas åt fel håll. Ivrigt uppvaktad av Sargon Abraham och IFK-publiken gillar det de ser igen. Ja, men det ger också energi till varandra när man får så mycket press. Sprinten upp och det är... Ja, det är en tåspets ifrån att han hinner först på den. Petar den innan du hinner toucha. Lätt att se att Norling tyckte det skulle göras i situationen i alla fall. Koitum tjongar bollen. Viktor Wernersson jagad av Jack Lane och delvis också av Tarik Elio Nussi ur AIK som är framgångsrik i sin jakt och vinner bollen. Jag börjar prata om bytet här. Så sen, nu spelar han ut på kanten Ylätupa, men han är ju en spelare man vill ha bollen vid fötterna hos. Han är kvick i fötterna och teknisk och kanske kan skapa någonting med det mot den situationen. Står och ser så ensam ut där borta. Det var det med spelet än. Närmar sig bollen honom emellertid. Rasmus Lindqvist först och där är Ylätupa. Och Bas. Förbi Benjamin Nygren. Per Karlsson ser Daniel Sundgren till höger. Inte med det. Där finner han Lane. Och dessutom Elio Nussi och AIK jobbar fram bollen för Daniel Sundgren. Flera AIK-spelare i straffområdet.
en behövlig rensning sett med IFK ögon från Georgi Karasvili. Bra spel nu. Bra spelare. Man sätter spelare som är i fart i bollbanan. Det var på tips ifrån Rickard Norling det. Passa till någon som... Vad sa han? Spelar i ditt eget lag eller något sånt där. Rasmus Lindqvist får tillbaka när bollen av Ylitupa. Blir lite fart där borta. Där kommer Sakko Ylitupa en gång till. Glider på det stilfulla sättet förbi med bollen fortfarande i AIK. Elionussi kommer ner på kortlinjen på det där sättet för att se bollen landa hos Anestis, den grekiska målmannen hos IFK. Svårt att göra så mycket den farten han har där. Elionussi har en fin mottagning men hinner inte bända in den sen. Där fick vi se Ylitupa läsa lite. Nu har han varit med. Fin bollbehandling, följsam. IFK vinner fram den där bollen för Benjamin Nygren. Det var framgångsrikt gjort. Sen Per Karlsson passerats i AIK. Karlsson lagde med inblandade situationen. Nu är Erling Mark. Kallisic. Och Viktor Wernersson. Och Basi läste spelet. AIK vinner bollen igen. IFK-spelare med nu för att stressa AIK. Lindqvist tittar mot Goitom som heter Starfelt. Kallisir fick tänja sig en aning. Skickligt gjort sen. För IFK Göteborg som jobbar fram det här för Patrik Karlsson Lagemyr i straffområdet. Linné räddar inte. Som gör det i vad som hinner bli den 66:e minuten. Andra målet den här säsongen för Patrik Karlsson Lagemyr som nätade hemma också mot Elfsborg i hemmapremiären. Ja, de kommer fem spelare i omställning här och det går ganska snabbt, men känns ju ändå som att den där är en som Linné skulle kunna rädda den också. Man viker in smart och då måste målet flytta sig lite åt annat håll, skjuter tillbaka det hållet han kommer ifrån. Bra avslut, men Oskar Linné är inte riktigt lyckosam idag. Men Alexander Axén har pratat väldigt ofta i studion med nya IFK Göteborg, hur de anfaller med mycket folk i omställningarna, ger de sig iväg. Det gjorde de här också, fem stycken spelare som är med. Avslutet kommer. Gången den här säsongen AIK släpper in två mål. Det var ju mot Örebro senast. Det var på det sättet. Då blev det 2-1 ÖSK. Här kommer mera IFK-spelare från alla håll. Och då vinner laget bollen en gång till. Nu är det Erling Mark, Viktor Wernersson och IFK går för mera här. Karasvili. Viktor Wernersson är på rätt sida i straffområdet. Karol Metz är emellan och IFK får nöja sig med ett inkast. Inför säsongen pratade man om IFK Göteborg och vad de hade för trupp och att det var ingen namn som imponerade direkt. Och hur ska det här gå? Inledningen visar ju att det är spelare som man inte kände till riktigt kliver framåt. Man kände till men inte trodde att de hade det i sig. Som till exempel Nygren naturligtvis, Yusuf. Och sen Erling Mark så här också. Jättebra idag. Riktigt, riktigt bra. Och Patrik Karlsson Lagemyr bidrar med snabbhet han också nu när han får vara skadefri. Och det han har, där han har sett liten ut och kanske haft snabba kvicka ben men inte på längre distans så har han fått den här ytan som tia så att säga. Där han kan vara liten och trockla och få de här lägena som idag. Frågan är vad IK svar ser ut med tvåmålsunderläget i Göteborg. Det är verkligen frågan.
Alessio Starfelt reder ut eventuell presskänsla från AIK, anstormning. Eller åtminstone en spelare som sprang i närheten av dem, Sundgren. Och Adol kommer Yusuf med en jättelöpning också för att hinna upp där han hellre vill vara. Jag skulle säga det att de här jättelöpningarna är ju galet häftiga att se, och det är en stark press de har, men kommer AIK ur den pressen, då kan det bli farligt. Erlingmark kommer ända fram dit med bollen i alla fall. Linnér har ingen att kasta på direkt för att skapa en kontring, och då faller han när han ska skicka ut sin utspark också. Så det blev IFK av alltihopa. Frispark till Erlingmark. Lasse. Det gör man inte. Inte från i fjol? Nej, inte från i fjol. Okej, men jag tycker ändå inte att det har varit så här. Alltså, IFK Göteborg är väldigt bra, men AIKs passningsspel och fantasi, de känns vits. Här är det snåbollen. Det gör han, och då kommer Goitom springande utanför honom, och den där går mot Jack Lane som är blixtrande snabb, och Starfelt är lite före, och Lane i ryggen, och domaren dömer hörna till AIK. Och då är det Elionossi förstås. Elionossi som skäl bollen, någonting man måste vara aggressiv, visa. Och sen sätter den direkt på djupet. Jag tycker det är helt rätt. Det behöver inte krånglas när den inte ska krånglas. Per Karlsson, den AIK-spelaren som hoppade där. Anestis var emellan, och Ado ser till att han får syssla med inspark nu. Anestis. Patrik Karlsson, Lagemy gör 2-0 målet. Linnér är på den där, men det är väl det är för hårt skott helt enkelt, så Linnér orkar inte hålla den framför mållinjen, och den tar ju en skruv som är på Karlsson Lagemys sida. Titta på bänken sen, AIKs. De har ringt färdigt i Göteborg vad de ska göra, och det är ju inte mycket offensiva alternativ kvar. Då får man balansera om laget istället. Under tiden håller IFK Göteborg på med det här. Sargon Abraham, där var det helt stängt. Ja, men det är dåligt av Abraham. Han har världens läge att sätta Karasvili i friläge. Och Vasek skickar ut bollen till inkast för IFK Göteborg därför att Ado ligger skadad. Och Rasmus Lindqvist springer samtidigt ut till AIK-bänken för att... Ja, det var materialfel, tror jag. De håller på med skorna där borta. Goitom är nere, Lasse. Han är också pratar med laget, Per Karlsson och andra. De försöker få till det. Ja. Svårt att veta vad bara. IFK kastar tillbaka bollen till AIK. Eftersom det var med avsikt AIK slog bollen över sidlinjen. Det finns ju ingen regel som säger att man ska göra så som ju är, men det är ju vanligt förekommande. Kallad praxis. 20 minuter kvar. Och 2-0 till IFK Göteborg. Som följer upp två skickliga insatser här mot Elfsborg och Helsingborg hemma. Med många mål gjorda. Tre per match. Med att leda här med 2-0. Den där långa går mot Henok Goitom. Nödvändigt av Starfelt att vara skicklig i luftrummet i den där situationen. Mets håller bollen framför. Det kan vara en sak som Goitom sa till Per Karlsson där. Ni kan lyfta lite längre på mig. Jag kan gå in och försöka ta duellen, så får vi jobba på andra bollen. Om inte det andra stämmer så kan vi försöka det. Kommer nu igen. Precis så är det. Och då är det Goitom som hoppar igen mot Starfelt. Det är ju något som Starfelt i och för sig säkert gillar. Men vad ska de göra? De får chansa lite. Ja, resultatet i matchen tyder på att det är en god idé just nu. Och Goitom är ju inte oäven i ringspelet. Han är väldigt, precis, han är stark i kroppen, han är smart. Även om det är mumma för Starfelt att få måtta in de där situationerna.
Rasmus Lindqvist siktar mot Jack Lane, mot Kalisiri, han i den där duellen. Det där är alltså meningen av Kalisiri, han nickar hem den till egen avvaktan, mycket kyligt. Dessutom fick han en tryckare precis när han skulle nicka bollen av Jack Lane. Återkommande AIK-spelare kan man väl säga att Anton Saletros är. Till AIK blev utlånad till Ungern, tillbaks AIK, gick i Ryssland för några matcher och så tillbaks AIK igen. Men nu inkast IFK Göteborg när bytet verkställs. Nu är det Goitom som kliver av. Just det. Det blev två höjdhuller mot som avslutning mot Karl Starfelt. Kaptensbindeln lämnar från Henok Goitom via Obasi till Per Karlsson som tar över den, och Saletros är alltså ersättare till Goitom, AIKs andra byte. Obasi upp på topp. Mittfältare in, och så mer tydligt ser det ut som här signalen från Saletros till Elionossi att du ska gå mycket, mycket mer i djupet offensivt. Jag tar hand om defensiva. Uppoffrande av Karasvili. Olsson fick bollen lite för långt ifrån sig, AIK kan också vinna. Och så Rasmus Lindqvist. Och så Sundgren. Anton Saletros försöker med det djupa alternativet, tänkt Rasmus Lindqvist, men det var stängt mellan Karl Starfelt och Sebastian Olsson. Jag tycker lite synd om Saletros, Lasse, för jag tycker han har i långa stunder varit duktig i AIK och U21-landslag och övrigt, men inte riktigt fått chansen nu sedan han kom tillbaka. 15 311. Voro åsyna vittnen. Lägger sig precis mitt emellan premiärsiffran mot Elfsborg och den påföljande sen mot Helsingborg. IFK kommer ju att ha sin riktiga hemmapremiär på Gamla Ullevi den 16 maj mot Malmö FF. Det är ju ett klassikermöte i svensk fotboll som vi brukar dundra om också. Men därifrån är det en god bit. Nu är det tryck på Göteborgs publiken samtidigt som Elionossi skjuter i täcket för en hörna för AIK. Det är tredje på den punkten. 5-3 IFK i det statistiken hörnor. Och en snabb variant till hörna dessutom för bollen i spel. Adu och Sundgren. Karlsson Lagemyr passar efter. Svårt spelar från Sundgren. Har IFK lite kräm för kontring. Karlsson Lagemyr serverar bollen för Yusuf. Benjamin Nygren finns som närmsta medspelare och Yusuf tänker det kommer någon annan snart. Han måste vara lite trött nu också, Yusuf. Som han har sprungit, ja. Nu är frispark när Saletros var sen i närkampen och ska varnas. Den nyligen inkomna Anton Saletros. Karlsson Lagemyr som fick smälla. Och IFK har en liten stund på sig nu för att starta spelet förstås. Andersson såg spänd ut. Ja, så glad ut innan matchen. Jag pratade med honom lite då och då. Ja, han är ju med sportsligt ansvar i IFK Göteborgs styrelse, så han har ju anledning att snart spricka upp i titeln kanske. Fiska lite om Berg, men jag fick inte några svar, konstigt nog. Ryktena går att Marcus Berg ska vara nära att lämna sin klubb i Förenade Arabemiraten, Al-Ain, för att ansluta till IFK Göteborg, men som sagt är rykten. Det föder ju en del frågor onekligen. Inspark IFK Göteborg.
Måste försöka ändå slå den där Lindqvist, ta löpningen. Sebastian Olsson, en lagkapten och en av de viktigaste spelarna i Göteborg, gör det bra som ytterback också, även om han inte är van idag. Alltså, i det här läget, Anders, 2-0, men alltså inför säsongen så är ju de här lagen åt varsitt håll. Alltså IFK Göteborg, hur kan de vara så här mycket plustecken runt IFK? Och AIK, hur kan de vara så här dåliga? Det är liksom, det lever ju med på något sätt efter 6 omgångar, men det är kvar i speltid i matchen, jag vet. Ja, men det är väldigt tydligt i matchen i sig också, i duellerna på plan, en mot en. Alltså IFK Göteborg, det finns ingen statistik, men oj, vilka dueller här. Ja, Klane vann den där precis mot Kallisi, men bollen tillhör Anestis och Kallisi blir liggande. Ja, han kom lite sent in där, tyckte jag, Klane faktiskt egentligen, men för det är Kallisi som vinner nickduellen, eller just där bollen, så att... Kallisi behöver ses om. Det borde vara frispark egentligen, som man säger också. Men Göteborg har ju överraskat oss, det måste vi säga positivt. Det finns ju, som vi sa tidigare, det finns ju ingen här som efter försäsongen, efter vintern, efter allt som hände förra året, som hade trott att det skulle vara sån här glöd. Försvaret kändes ju väldigt svajigt. Helt plötsligt så känns de hur stabila som helst. Och man vinner pressspel. Man har ett pressspel som man inte har sett innan. Man har ett omställningsspel som inte så på Jasbagge vilja ha i början av det hela. Det som på ledarskapsutveckling kallas för samhandling. Ja, precis. Det har han verkligen fått till nu. Och framförallt så har man fått positiv, liksom en positiv känsla. Som jag tror det här jobbiga har enat gruppen enormt mycket och gjort dem starka. Och sen då... Där man då får positiva känslor med matcherna. Och Lasse Wibe skriver på. Benjamin Nygren imponerar. Ja, plötsligt så har du någonting. Just nu har Daniel Sundgren bollen. Följt av Saletros och så går tillbaka. Ado samarbetar sen med Saletros. Topa kommer ända fram dit. Innan Sundgrens passning går in. Anestis ut och far en del. Men IFK kan vända här. Benjamin Nygren. Yusuf alldeles närvarande. Tänk för Nygren den där mot Mets. Han har fått kämpa där, Benjamin Nygren mot Mets. Men nu vinner han duellen. Balsom Lager, vi får fram den här för att titta för IFK Göteborg. Ytterligare en, den där är 3-0. IFK Göteborg. Det är 3-0 till IFK Göteborg. Sargon Abraham. Och det är mitt härskap. En utklassning i Göteborg den här kvällen. Ja, det är också Nygren, kolla här, fin prestation. Tar ner den, sätter den på en spelare som är på väg framåt. Och den här passningen från Karlsson Lagerberg är perfekt i steget också för Abraham som är kylig. Tar ett extra tillslag och chippar bara den lite nätt förbi utrysande Linnéa som är chanslös den här gången. Den där, bam, och så mitt i steget. Väldigt bra avslut också. Och IFK Göteborg gör 3 mål för 3:e hemmamatchen i följd. De kan inte flytta till gamla Ullevi. Nej, det börjar kännas en aning gammalt. AIK släpper in 3 mål för första gången sen hemmamötet med IFK Norrköping i 3-3-matchen på Friends Arena förra året. Men 3 mål insläpp i förlust för AIK, det var länge sedan. Ja, och när du frågade lite om skillnaderna här, varför det kan se ut så här. Och vi pratar om Göteborg, så måste man ju säga att tappa de försvararna som AIK har gjort, Milosevic, Jansson, det är tufft. Och det har inte riktigt lyckats bli så där stabilt så att man till och med har känt att man vill gå tillbaka till fyrbackslinje. Och idag har man verkligen inte fått till någonting. Så också en forward som är väldigt starka namnkunniga forwards har inte heller presterat direkt. Obas inte kommit upp i nivå, Goitom lika så. Ja, Lane kommer in och kastas in direkt utan egentligen någon erfarenhet här, så att, inte enkelt. För protokollet, Anders och alla, det var alltså varning till August Erlingmark i de här situationerna också. 2016 i april förlorade AIK i Norrköping med 4-1.
Dessförinnan är det en förlust 2012 i Malmö med 4-0. Och jag nämner statistiken eftersom det är de regerande svenska mästarna som får på tafsen, som det tycks, i Göteborg. Blåvitt hade alltså 3-0 mot Elfsborg tidigare den här säsongen också, ska vi notera. Men vi får ju inte färre samtalsämnen i den allsvenska fotbollen med tanke på att IFK Göteborg rapporterar resultatmässig och spelmässig styrka och nästan AIK det motsatta. Det ställer sig publiken upp på Ullevi. Och den allra största delen håller på hemmalaget, när Lätt Insatta själv ger applåder och ovationer som måste kännas oerhört värmande för hela IFK Göteborgs ledning, för Poja Asbaghi, tränare, för Max Markusson, klubbdirektören, och för ordförande och styrelser och sportsliga människor och allt vad det är, att supportrarna till IFK Göteborg är fram i det här läget den 29 april att ha en stående ovation i 3-0 hemma mot nästa. Spännande spelare, Bilal Hussein, 19 år. Han har gjort något enstaka inhopp i Allsvenskan tidigare också så här sent, så det är ingen premiär, men han är i alla fall in. Sista biten. Och Bassi bara som gick. Hussein på Lane. Och vilken tabell vi har, det är ju inte så att den är, det är något som har dragit iväg, utan det är väldigt jämnt plötsligt. Ja, IFK Göteborg har ju 10 poäng, om det nu inte blir någonting märkligt på slutet här. Precis som BK Häcken. Och de är en poäng bakom, det är väl 4 lag i toppen på Allsvenskan med 11 poäng. Det är en vansinnig tabell. Djurgården och Malmö har 11 och Elfsborg har 11. Östersund har 11. Och så Häcken och IFK då. Men ens topp 4. Men de har bara en poäng att ta igen. Och så kan Allsvenskan vara. Skymningen kommer tillsammans med lite kyligare vindar. Och de känns allra jobbigast såklart för AIK. Som går för ett försök att reducera. Ylletupa. AIKs nästa är mot AFC. Hemma, IFK Göteborg ska spela i Uppsala mot Sirius. Sargon Abraham, målmaskinen från Degerfors. Först Nygren, sen Karlsson Lagemyr och den där lilla sista chippen. Ja, det är läckert. Han tar det där. Kanske utan, men tar ett extra tillslag. Högerfoten, väldigt kyligt avslut i hög fart. Titta, blicken är uppe hela tiden. Beräknar det där. Riktigt bra mål. Men han är också, som du sa tidigare, från Degerfors uppe, en van målskytt. Ja, det var ett mål varannan match i snitt. Gjorde 47 matcher och 23-24 mål där någonstans. Ylletupa blev nermejad och har fått frispark. AIK har haft ett avslut på mål. Rashidis cykelspark. Det var ju AIKs målchans det i matchen, följt utav klacken just utanför utav Goito. Men Anestis gjorde en skarp räddning på Rashidis konstnummer. Mm. Det var ett lugnt målvaktsspel och det var ju också ett läge där det målet hade kunnat vända hela matchen. Med tanke på att det var efter var det 1-2 minuter i första halvlek eller i andra halvlek. Just det, stod 1-0 på tavlan då.
Hussein var det som fick fram bollen för Sundgren, men ni ser det, två, nästan tre IFK-spelare runt honom, och Per Karlsson tvingas när han ser Karasvili rulla på eget julklätt. Imponerande är det att se IFK Göteborgs pressspel. Men ibland går man bort sig som här. Ja, då tar jag dåligt touch, men i alla fall, de är snabbt framme in i press. Det ger ingen tid till AIK-spelarna. IFK Göteborg byta. Och då är det Karlsson Lagemyr som lämnar plats. Han har långt att ta sig till avbytarbåset, eller förlåt, sidlinjen där borta på andra sidan, och får uppmuntrande applåder hela vägen ut. Fostrad hos Öckerö IF, 19-årige Edvin Dahlqvist. Presenteras som det han är, nämligen allsvensk debutant. Han är välkommen in i spelet. Det kan han ju säga vid något tillfälle, men han, när gjorde du din allsvenska debut då? Jo, det var mot AIK hemma 3-0. Redan. Han behöver kanske inte säga att alla tre var gjorda när han kom in, men ändå. Nej. Det är såklart alltid notabelt när det är dags för en debut. Också min debut, Lasse, mot AIK. I läge 3-0? Nej. Dock seger. Okej. Du såg min frågande blick för svaret. Saletros med den där bollen mot Jack Lane, som när han kommer in i straffområdet gör på det här sättet. Ta hjälp av Sunge. Fin mottagning, fina fötter. Lane, där fick vi se lite av det han kan. Det blir tre ytterligare minuter, minst, utav matchen. Och IFK-publiken ser till att den här måndagskvällen blir extra minnesvärd. Ylitupa vänder med bollen och får en frispark nära straffområdeslinjen. Staffelt står väldigt stilla där, inte, rör inte sig direkt, utan blir klar frispark till slutändan. Hade han trampat runt som man kan göra, så blir det inte riktigt samma sak. Man måste komma ihåg det också, vilket pers de har varit igenom i IFK Göteborg som förening, supportrar och alla. Man märker ju det på dem nu. Det är en sån glädje och lättnad. Har gått och går. Absolut, det är väldigt tidigt på säsongen, ska man komma ihåg. Men det är ju ändå lite annorlunda ändå för tre månader sedan. Man kan förstå hurraropen. Nu ska vi se vad det blir av detta. Sungren där, ja, och så är det Saletros som skjuter. Och det gör han hårt, och han är sig med på den där. Den studsar på någon i muren på vägen fram. Så det var lite extra uppmärksamhet som krävdes av Anestis. Det är AIKs fjärde hörna i matchen som kommer här mot slutet. AIK får jobba vidare med vetskapen om att de är tre poäng efter bara. Alltså det måste man ju ta med sig. Fast för AIK spelar det mycket innehåll som behöver samtalas om, va? Utan tvekan så. Och vi sa innan, de pratade i studien innan, om att man vågar förändra fast man vinner matcher eller går och förlorar mot Örebro, men lyckas ändå vara hyfsat stabil. Men det känns ju verkligen som att man letar efter någonting. Adil Titi ska komma in nu dessutom. Och då är det August Erlingmark som ska få applåder också. Det här är ju det sista andetagen av matchen. Och inte att han visste på det där leendet. Vad han tyckte om den här kvällen. August Erlingmark. I
IFK Göteborg tog ledningen med 1-0 i den första halvleken på frisparken på tilläggstid. Det satte ju prägen sen på fortsättningen av matchen förstås, Georgi Karasvili. 2-0 från Patrik Karlsson Lagemyr kom i den 66:e minuten och det tredje 81:a av Sargon Abraham. IFK Göteborg besegrar mästarna AIK med 3-0 på Ullevi, därav jublet. Natt att, eller en kväll att komma ihåg för Göteborg som genomför en riktigt bra halvlek. De gör mål i slut på övertid i första halvlek, men det var rättvist, det var inget snack. Från första början tycker jag att de var klart bättre än AIK som har väldigt mycket att tänka på. De får inte igång något passningsspel alls. Skapar egentligen den bicykletan från Rashidi, men annars inte mycket att tala om. Så att odiskutabel seger för ett riktigt starkt IFK Göteborg. Samhandling, sa du Lasse, det är nog rätt ord. Titta på, ja, där ser ni Per Karlssons sammanbitna min. Den är ju lite symptomatisk möjligen för AIK. Men ni såg också IFK-spelarnas, där till exempel, sätt att ta sig an segern. Det är någon är rätt lätt att förstå hur glatt det måste kännas i IFK Göteborg med tanke på hur snacket har varit inför. Josef som kramas om ordentligt där gör ju en jättematt verkligen. De försöker väl hjälpa honom att återfå andningen. Han måste ha någon form av speciell hjärt- och lungteknik den grabben. För han har ju sprungit alldeles kolossalt i den här matchen. Olof Lund finns ju mitt i den där smeten med glada IFK-spelare, Olof. Det är klart att vi undrar vad du ger oss nu. Ja, Patrik Karlsson Lagemyr. Ett mål, en assist och en fin triumf mot AIK. Du måste vara härlig. Ja, det är oerhört skönt faktiskt. Ett mål och en assist mot AIK. Det tar man alla dagar i veckan faktiskt. Det gör man nog vinst. Såklart. Vad är det ni har skapat här? Jag menar, ni var nederlagstippade och nu plötsligt är ni bara en poäng efter de som är i topp. Nej, men jag tror att vi har jobbat på det som vi har börjat förbättra från förra året. Och vi har gjort väldigt, väldigt många bra matcher nu den senaste. Så vi tar liksom en match i taget och fokuserar bara på nästa. Och det har gått bra än så länge. Ja, var har ni hämtat tron ifrån? Jag menar, runt omkring både experter och även supporter har ju varit oroliga. Ja, det kanske är att vi vill bevisa att vi inte är så dåliga som alla säger. Utan att vi är ett ungt lag och mycket energi och det är roligt att komma på jobbet. Och kemin har nog aldrig varit bättre, tror jag. Nej, och vilken härlig fotboll ni spelar i perioder. Ta oss igenom ditt mål. Målet, hur var det nu? Nej, men vi vinner boll på ena sidan och så rör jag mig utåt mot andra för att hitta spelvändningen. Och så får jag bollen och så... Ja, försöker jag ta med mig den in och hitta luckan i första och ja, han räddar ju den, men sen så får man ju en god skruv så den går in då. Så det är skönt. Alla som har följt dig vet du skrev ju kontrakt som ung med Göteborg med mycket skador i 3 år egentligen. Hur har den tiden varit? Den har varit jävligt tuff, men det är just typ en sån här dag som man har... Som man har tänkt på att få komma tillbaka och få möta till exempel AIK på Stora Ullevi framför tusentals människor och göra mål. Så det har varit tufft, men det har varit jättevärt det. Och ni kan väl inte byta hemmaarena nu? 3 raka segrar här? Nej, vi får ta ett snack där. Vi får ta ett snack. Vad är det som gör att ni gillar detta? Nej, det är svårt att säga, men det är Ullevi, gamla Ullevi som nya Ullevi. Det är ändå Ullevi, det är hemmaplan. Och det är Göteborg. Jättebra, du får springa och fira med de andra. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. En glad Patrik Karlsson Lagemyr som samlas tillsammans med resten av laget och kör någon form av rodd, ser det ut som där nästan. Mm. Kul. Vad gör de, Malik? Berätta. Nej, jag har ingen aning. Men det är kul när de vinner, alltså det är kul att se de här unga Göteborg som kör på liksom. Och den tron och den harmonin och framförallt spelidén de har fått ordning på är jag jätteimponerad av. För att de har slängt den förra året till papperskorgen, det är en helt annan. Men det har de ju verkligen gjort. Ja, ja. Och det är jättestarkt av Poja tycker jag, att våga göra det och liksom hitta en ny idé och en ny känsla att gå på. För det var ju många som var skeptiska mot att Poja Asbaghi faktiskt fick nytt förtroende. Det tror jag egentligen inte. Det var egentligen, men om man tänker så här då, jo, men jag tänker mer så här, hade han fortsatt på samma sätt, då hade det verkligen varit liksom
Men man lär sig. Varje dag han har lärt sig någonting. Och han har lärt sig allsvenskan nu. Och han har hittat det här spelet som passar de här spelarna och det här laget. Och det måste man ge jättemycket beröm till. Jag tycker framförallt att mixen är bra. Patrik Karlsson Lagermyr är ju en spelare som glänser lite grann, får vi säga. Det är flera unga som kommer in och är bra mot en, får vi säga, på förhand. Och väldigt, väldigt tuff motståndare. Speciellt på det här underlaget. Speciellt med den här maskinen som AIK brukar komma ner till Göteborg med. Sen tycker jag ändå att mixen är mycket, mycket bättre i år också i Blåvitt. Det är mer fysik än vad man har förra året. Det är också de här lite nättare spelarna då, möjlighet att glänsa. Tankar ifrån AIKs läger ska vi få nu. Varsågod, Olof Lund. Ja, Rickard Norling, vad känner du efter 0-3? Den är stentuff naturligtvis. Stor besvikelse på våran prestation. Kan du peka på någonting som inte funkar? När det är så mycket som är så pass svagt, så är det klart att då är det svårt för mig att peka på någon annan än mig själv. Allt ifrån vägval in i matchen och hur jag sen matchade i matchen och så vidare. Så att det var liksom för låg nivå för att börja tycka till om spelarna. Så att det var inte bra. Om man tittar framåt, vad letar man då efter? Ja, nej, det är det vi... Det är det som är viktigt, att vi tar nästa fight här nu mot AFC och behöver göra en betydligt bättre insats på många sätt. Och det är mitt jobb att gjuta in det mod som krävs och träffa betydligt mer rätt i det jag gör. Kan det bli aktuellt att titta på, gå tillbaka till det gamla spelsystemet eller? Ja, vi just nu så är det några sekunder efter en jävligt tuff upplevelse och så. Då får man ju vara lite försiktig med sånt liksom. Men vi kommer att göra vårt jobb för att försöka träffa bättre än vad vi gjorde idag. Stort tack. Tack så mycket. Ja, mycket att fundera på för Rickard Norling och hans AIK givetvis. Vi kommer med fler analyser och intervjuer om bara en liten stund här. Ja, som sagt var en tung smäll, stentufft, så uttrycker sig Rickard Norling. Alltså mycket att fundera över, olika typer av vägval. Han var missnöjd med det mesta. Ja, men det ska man vara, för att det här var bedrövligt, ska man säga. Det var varken bra försvarsspel, bra anfallsspel, bra passningsspel eller någonting. Alltså, det var ingenting som man kände att är det här mästarna typ. Man såg ingenting. De förlorade i dueller, de förlorade i löpmeter, de förlorade i kampmoral, de förlorade i att skapa målchanser, de förlorade i att släppa in enkla mål. Ja, de är utklassade idag och Man kan förlora matcher och det kan se dåligt ut, alltså, det är inte där, men inte när man är AIK svenska mästare mot IFK Göteborg, när man vet vad det betyder för supportrar och så vidare, då får det inte se ut så här. Men att man förlorar, det kan man göra, men så här får det inte se ut. En som lär vara betydligt mer nöjd, det är ju Poja Asbaghi, Olof. Ja, efter 3-0 AIK här hemma, vad är känslorna? Nej, jättebra, vi gör en fantastisk insats tycker jag, från första minut till sista. Vi har gjort några bra insatser här, men den här kanske var den absolut bästa ändå. Ja, vad är det som funkar? Ni sätter ju stopp för svenska mästarna och dominerar. Jag tycker om man börjar i vårt försvarsspel så är vi jobbiga att möta, precis som man varit här på hemmaplan innan. Vi tar ett otroligt hårt jobb för varandra, vi ger dem inte tid i backlinjen och håller dem borta från målchanser, känns det som hela matchen. De har väl någon fast situation där i början av andra, men det är en fantastisk defensiv insats och sen offensivt är vi inte helt ofarliga heller. Vi skapar ett par chanser. Absolut. Vad är det du har ingjutit i gruppen som gjort? Jag menar, ni har ju varit nedlagstippade och ni överträffar förväntningar gång på gång. Alltså, det handlar väldigt mycket om att tro på det vi gör och tro på de spelarna vi har. Många av dem gör sig nu andra allsvenska säsonger. Jag menar, tittar du på startelvan idag så tror jag att det är August Erlingmark. Han är född 98, 21 år, som har näst flest matcher i vårt lag i allsvenskan. Eller tredje mest, någonstans där. Och för dem ett år på sig att fortsätta utvecklas och tro på det de gör, så finns det en enorm potential, och en hel del av den potentialen fick vi se där ute idag.
Ja, och du måste ju känna av stämningen också. Jag menar, har du upplevt sån här stämning så länge du har varit tränare i IFK Göteborg? I Blåvitt? Nej, inte på det sättet. Jag tror att det är viktigt för alla människor runt om att tro på någonting. Alltså, och för våra fans de senaste 10 åren så kanske det har varit svårt att se vad morgondagen ska utlova på något sätt. Så det gör ju på något sätt när vi har en sån här ung trupp och vi förlorar på Tele2, så det är klart att folk blir besvikna att vi kommer hem med 0 poäng. Men man ger dem ändå någonting att tro på. Det finns någonting där och därav tror jag också stämningen. Om du ser på att spela här, det står ju på anslagstavlan där bakom att ni ska spela på Gamla Ullevi. Kan ni verkligen göra det efter idel seger? Nej, den är svår faktiskt. Då har vi 3 raka matcher där vi har 3 mål hemmaplan och vinner alla 3. Det är klart att men vi gillar vår andra hemmaplan också. Här är vi i alla fall obesegrade i år. Och ge nu alla blåvitt fans som sitter och njuter. Vad är sanningen om Marcus Berg? Nej. Jo, kom igen. Att han är en blåvitt och han vet att han är välkommen hem. Men just nu är det inte så mycket mer än så. Men är det på gång? Det skulle jag aldrig kommentera ändå. Jo. Nej, det skulle jag inte. Nej, det är synd. Men det är många blåvitt där som vill höra. Ja, absolut. Men de vet varför vi inte säger saker. Det är för att skydda allting. Och just nu finns det ingenting att säga. Stort tack. Tack själv. Ja, bra kämpat där, Olof Lund. Ja, eventuellt en Marcus Berg på väg hem också i sånt fall. Alltså. Ja, det vore väl välkommet, samtidigt får man väl titta på helheten, den där balanserade, hur truppen är balanserad, men det är klart att han är välkommen alla dagar i veckan. Mm, men det är ju idel leenden hos IFK Göteborg alltså. Ja, det vore konstigt annars. De har hittat perfekt hur de ska spela, de har en tro på det här och de jobbar stenhårt för varandra. Det finns liksom, det finns så mycket positivt att ta på, så nu handlar det om att bara göra rätt saker och inte flyga iväg någonting, utan fortsätta på det här, tro på det de gör och som sagt, försvarsmässigt började, sen kommer det anfallet framåt. 3 mål i snitt på de här 3 hemmamatcherna. Byt inte arena. Nej, så är det ju verkligen. IFK Göteborg har tagit en stor seger mot sin ärkerival AIK. 3-0 hemma på Ullevi, och imorgon så påminner vi om mer sport. Det är i Göteborg, det fortsätter att hända. Det är Stockholm som är på besök denna gång i form av Djurgården. Hockey är det som gäller då, Simor och TV4 är kanalerna. Men nu så fokuserar vi på det som har skett på Ullevi. 3-0, Göteborg fortsätter att producera. På nytt, 3 mål har de ju producerat framåt på sina samtliga så här, hemmamatcher. Jätteimponerande. Börja svagt i de 2 första matcherna. Här var det ganska bra från början. Men ju mer matchen går, desto mer trycker de ner. Och så gör de ju, de får lite hjälp idag med målen. Men de jobbar sig till de här marginalerna. Och, det är en jätteimponerande insats av det här laget. Hur de har hittat, vilken spel är det, vilket sätt de ska göra och hur mycket de löper. För de vinner, de utklassar AIK i löpmeter, i duellspel, i närkampsspel överhuvudtaget. Alltså de skapar ju jättemycket på sin vilja helt enkelt att vilja vara bra. Här hade de möjlighet att sätta 1-0. Per Karlsson ser till så att det inte blir så. Ja, vi ska titta Oskar lite. Oskar Linnér är ute och första springer. Gången han var ute och cyklade ska vi Precis. Säga. Det var inte hans bästa match, snarare den sämsta skulle jag säga i AIK-tröjan. Kharashvili, frispark. Ja, nära. Sköt ju in sig, inte helt dum frispark där. Linnér är bättre med på noterna den där gången. Precis, och här kommer 1-0-målet på tilläggstid. Kharashvili, och den här gången så går frisparken in. Ja, man kan prata om hur den där muren ska stå kvar eller inte. Men en ispuck från, jag vet inte hur långt det där kan vara, 25 meter eller någonting. Den måste Linnér ta med den räckvidd han sitter på, antar den, normalt sett. Nej, Oskar Linnér hade ingen bra dag på jobbet. I andra halvleken så har AIK en möjlighet här genom Goitom testa cykelspark. Akrobatiskt Goitom som hade möjligheten att ge AIK en väg in i matchen genom den där möjligheten. Mer Göteborg kommer, här ser vi den på nytt, cykelsparken där. Rashidi var det, sorry. Rashidi var Rashidi. Det, ja. Rashidi. Göteborg på nytt och här så är det ju Per Karlsson som räddar. Återigen. Ja, jag vet inte vad Linnér höll på med idag. Det var som sagt inte hans dag idag. Nej, så är det inte. Patrik Karlsson, Lagemyr i den 65:e minuten. Ja, och Oskar Linnér. Får vi fortsätta kommentera här också? Ja, men Blåvitt rullar ju upp det fint. Får ner ett AIK som står på hälarna. Vi ska säga att han får alltså skjuta jämnhöjd med straffpunkten egentligen. Sen är ju Linnér där och då bör man vara stark i handleden och klara av det där skottet. Men hade inte riktigt dagen idag. Nej. Och Sargon Abraham sätter 3-0 på detta sätt.
Och det fastställer också slutresultatet. Ja, Iskall Chip när han kommer fri där. Han är inte den snabbaste, men han har en vältajmad löpning. Och de sätter den i djupled och när han kommer ut så tittar han upp och ser precis vad han ska göra. Liten lätt chip med höga, jättefint mål. Och 3-0 så skriver vi slutresultatet till. Och AIK, vad sysslar man med? Ja, det kan man ju fråga sig. Om man tittar offensivt på AIK, vad presterar de idag? Ingenting skulle jag säga. Visst, det är någon bicykleta försök där. Sådana slumpchanser som dyker upp. Jag skulle säga att grunden i AIK är deras försvarsspel. Har varit det under ett par års tid. Idag tycker jag att man har, nu tar jag en bild, flera gånger försvarsspel. Vänsterback som kliver fram när man har ett försvarsspel som ska gå i andra riktningen. Vi kan titta på hur man agerar som kollektiv. Man har en mittback som kliver fram, är tveksam, förlorar boll. Vad händer med övriga backlinjen i ett sånt här läge? Vart är de? Hur befinner de sig? Hur rak är den backlinjen? Titta, Göteborg kan slå en eller ett par passningar i sidled. Leta efter en yta. Man kan mer eller mindre välja en yta, sätta in bollen på. Och det här är ju inte ett AIK som jag känner igen överhuvudtaget. Det här är ju, som jag ser, en brist som man har just nu. Att man har gått från en fembackslinje och spelar fortfarande en fembackslinjespel, så att säga. Där man är van att ha en spelare ytterligare. Titta på Göteborg, hela vägen nerifrån. Det här är allt annat än synk i AIKs försvarsspel. Och nu har vi pratat om det individuella, lagdelsmässiga. Och det här blir alltså det hela kollektiva försvarsspelet för AIKs del. Det är någonstans som jag tycker att man förlorar matchen. Att när inte det här finns på plats på AIK, då har man inte heller, måste man säga, grunden till sitt anfallsspel. För mig är det helt uppenbart att det börjar med det defensiva för AIK. Idag har man spelare som är ute på planen. Alltså du har Lane, Obasi, Goitom, Elionossi, Linnér. Ingen av dem presterar. Får vara i närheten av det de är köpta för och det de borde kunna prestera med den kvalitet de besitter. Nej, men det är jättesvårt också när man byter spelsystem så här som Rickard försöker göra för att få med de bästa spelarna. Jag kan köpa det. Men i den här perioden när man kommer in i 3 matcher på 7-8 dagar, du hinner inte träna. Det går inte att träna för att man måste liksom restituera sig efter matcher och du ska prata om vad man ska göra. Flera spelare spelar ju 3-5-2 i försvarsspel som Jon säger. I anfallsspelet så letar man ju efter helt andra saker än vad man egentligen ska göra. Det gör ju att det blir så osynkat. Och det jag köper där Rickard sa, för jag sa ju det också. Svart gubbe spelar till svart gubbe spelar till svart. Börja där. Skit i liksom system och sådana saker. Kan du inte ens passa en passning till de närmsta, då spelar det ingen roll vilket system. Det är inte där det handlar om. Den kvaliteten måste de ju, det kan man inte skylla på någonting annat än att det är dåligt bara. Och det är ett gräslag och det är på gräs och det går inte att gnälla på någonting. Gör enkla passningar, kom in i det. Speciellt när det känns lite trögt. Och därifrån utveckla istället för att göra massa svåra saker. Nu känns det som, från det här vältajmade AIK som man så aldrig släppte i mål. Nu känns det som att det är ett korthus. Och vad är det nästa match, Anna? Mm. AFC. Ja. Först. Du ser. Mm. Då gäller det att kliva fram liksom. Mm. Men AIK måste ju tillbaka. Man måste ju spela på det sätt som man har gjort under de sista åren. Man måste ju hitta framförallt backlinjen med 5 man när man blir bakatryckta. Och sen måste man ha 2 forwards. Man måste ha Goitom och Obasi längst där framme. För att Obasi spelar senast på en kant, nej, nej, nej. Idag på ett mittfält, alltså nej, nej, nej. Allsvenskans bästa forward om man får spela som en av 2 där uppe. En av de bästa ska jag säga. Och något som måste fungera är förstås Oskar Linnér. Ja, det idag. Vad drar det för slutsats av hans agerande idag? Nej, alla kan göra en dålig match. Absolut. Alltså, så är det. Men det här, alltså, missbedömning bara här. Alltså, han är mil ifrån att göra rätt saker i det här läget. Och har ju bara flyt. Det här, det får jag aldrig gå in. Alltså, låser man den här bollen därifrån den är, då man släpper inte in en boll därifrån när man alls är en smålare. Och det här, jag menar, det är ju som Jon säger, det är ett bra läge. Det är nära han skjuter, men så som bollen kommer, då måste han rädda den bollen. Det är ingen snack om det. Och vi hade en luftpastej in också när de krockade med Sundgren och Kåper Karlsson förrädda på mållinjen. Den här kan jag inte göra någonting åt. Men nej, inte stabil, så ska man säga. Och han har varit stabil hela tiden och allting. Och det är kanske bra för honom om man säger så här, om det ska vara en dålig match, låt det vara hela vägen och så att det inte blir 3 sådana här dåliga matcher. Så han är stark psykiskt, kommer komma igång. Men den här matchen känner man inte igen. Alltså, det var jättemycket konstiga beslut hela matchen igenom. Mm. Målvaktsingripande eller brist på ingripanden ska vi ju säga, om man får lyssna på dig Alexander Axén. Det har ju varit några stycken sådana så här långt i Allsvenskan. Vi är inne i den 6:e omgången. Låt oss kika på några stycken så får ni säga vad ni tycker som helhet här. Överraskande dåligt ska jag säga. Alltså, vi brukar gnälla på domare ibland och att de har sån otur i allting, men om vi tittar på hur målvakterna har varit hittills de här 6 omgångarna,
Det är jättemycket konstiga saker som har hänt och jag kan inte riktigt svara på varför det är så. Det är ju normalt jättebra målvakter i Allsvenskan, men det här året har det varit jättekonstigt ingripande. Ja, framförallt tycker jag vid inläggssituationen som vi ser att de flesta är här väldigt dåligt tajmade och kommer inte alls ut. Och jag tror att en del av det är hur man coachar sina målvakter. Jag tror att man vill att de ska ta för stor plats i försvarsspelet. De ska ut där de inte känner sig trygga och gå ut. Visst, vissa är ju rena misstag på linjen. Vad är det som du tycker pekar på det då? Nej, men att de är ute på bollar som de inte kontrollerar. Alltså, som målvakt ska du naturligtvis vara 100% om du ska ut och simma i straffområdet. För jag menar, hur ofta ser du ett inlägg som någon går upp och vinner klockrent och nickar på mål till att börja med? Och då kan målvakten stå kvar, tycker jag. Och sen i nästa läge då se till att rädda bollen. Så att de är ute.